superdivan från Vitryssland, Petr Elfimov. Tydligen en mardröm att arbeta med. Ett pålitligt rykte berättade att Vitryssland tydligen har kontaktat EBU och frågat om de fick byta ut sin artist, för de orkade bara inte resa hit med honom. Men tyvärr fick de avslag. Är det sant? Det är jättesynt, för han sjunger ju hur bra som helst. Han har en otrolig röst. Ja, verkligen. Och en riktigt stark refräng dessutom. Den här lär bli farlig. Men han ser liksom lite för ren och stel ut. Jag vill stoppa in fingrarna i hans hårbotten och liksom rösta till. Och sen vill jag kasta färg på honom. Men det kanske var oförskämt. Melodi nummer 4, Petr Elfimov med Eyes That Never Lie för Vitryssland. Himla bra, trist bara att hon fastnade i tröjan sådär. Nu tätnar